Ja. Välkomna. Jag heter Jonas Kofäng och jag ska prata lite om spelhantering. Och Don't catch exception, det är mitt grundmotto. Det är att man ska försöka undvika att fånga undantagen. Och den här presentationen, då kommer jag gå igenom varför jag resonerar så. Men först är det ganska viktigt att förstå skillnaden på undantag och fel. Så att det påverkar en situation ganska mycket med hur man designar dem. Och därför tänkte jag börja med ett litet exempel. Det här är Bob. Han är 37 år. Hans pappa betalar det mesta. Och det han gör på dagarna är att gå runt med sitt guldkort och koppa. Det här är Sam. Han är inte lika bra här i livet utan varje krona räknas. Och han gillar också att shoppa tyvärr. Men han har ju inte lika lätt att handla allting som man vill ha. Och det användarfallet vi har, det är att man har varit och handlat lite kläder så ska man betala dem. Och det här är ju inget problem för Bob. Utan han drar ju sitt guldkort och så väntar han lite otåligt på att betalningen ska gå igenom. Och sen så springer han hem och provar sina nya kläder. Men eftersom Sam vet om att han har en begränsad budget. Så då vet han ju att hans kortbetalning kommer troligtvis inte att gå igenom. Så han brukar alltid börja med att han går till en bankomat. Och så tar han ut de pengarna han behöver. Så han vet hur stor budget han har. Och sen så går han och koppar. Och säg då att det finns någon som har ett horn i sidan till Bob. Och därför har han tagit och hackat Bobs konto och tömt hans pengar på tömt konto på pengar. Så nästa gång när Bob ska gå och handla så går betalningen inte igenom. Han förstår ju felet och det är att det inte finns pengar på kontot. Men han har ju ingen aning om varför det inträffat. Och det är det som är ett undantag. Så ska man skilja på de här fallen så Bob, han förväntar sig att betalningen ska lyckas varje gång. Och gör inte det, då har han ett undantag. Medan Sam, han förväntar sig att han inte har tillräckligt med pengar på kontot. Och då får han ju ta och se till att det alltid finns pengar. Och då har ju han felhantering istället. För att han kollar om det finns pengar och har han pengar då kan han betala. Så det är skillnaden mellan ett undantag och ett fel. Så man skulle kunna definiera ett undantag så här. Så det är ett oförutsett fel i sina applikationer. Men kör man strikt på den här definitionen, då går det ju att förebygga väldigt mycket fel som man kan tänka sig. Så säg att vi ska appenda text till en fil. Då vet vi först att om filnamnet är längre än 260 tecken, då kommer .NET att klaga. Och om filen inte finns, då kan man ju skapa den på nytt. Om man inte har behörighet, då kan man ju också försöka skriva till en ny fil. Om filen markeras som read-only, då kan man ju ta bort flaggan och också skriva till en ny fil. Men det här är kanske för defensiv programmering och kör man med den här stilen. Då blir ju ens kod ganska kladdig och rörig. För om man i normalfallet inte råkar ut för det här. Så att istället så kan man ju definiera ett undantag som att det är fel utanför programmerarens kravställning. Och det gör ju att om vi vet att vi i 99 fall av 100 kan skriva till den här filen. Ja men då behöver vi inte ha alla de här extra kontrollerna. Utan istället då kan vi förlita oss på att vi kommer få ett undantag om det misslyckas. Och även om vi har den här kontrollen så finns det fortfarande ett undantag som kan kastas. Exempelvis så när vi kommer till sista raden, då kan ju någon få bort den här filen. Eller så kan det komma ut en ny säkerhetspolicy som man får skriva till filen ändå. Och då är alla de här kontrollerna i början alldeles onödiga. Så varför ska man då fånga ett undantag om man ändå inte kan göra någonting åt dem? Jo, för att genom att fånga ett undantag så kan vi också logga det tillsammans med all information som behövs för att kunna förebygga undantaget i framtiden. Så att det blir mer ett sätt till att förstå varför applikationen har gått fel. Och när ska man fånga ett undantag? För 4 år sedan skrev jag en artikel som heter just Don't catch exception. Och i den artikeln så var mitt grundmotto här.
Alltså man kan genom att fånga ett undantag leverera det som förväntas. Ja, låt mig göra det. Som exempel så kan man ju ta en metod som heter getUser. Om man i den kan fånga ett undantag och genom att fånga det undantaget kan leverera just den användaren som förväntades. Ja, då är det jättebra att fånga ett undantag. Men om man är med på hela här sidan med att ett undantag är förutsett fel, då går ju inte det. Så att jag har ett litet meddelande till mig själv, så som jag tänkte 4 år sedan. Och det är ju att det finns ingen anledning att göra så, för att du kommer aldrig någonsin kunna förstå i de flesta fallen varför undantaget inträffade. Utan istället så ska man fånga ett undantag och man kan ge ett mervärde. Ta det här exemplet. Här så, det här är ganska vanligt, det är att man har en try catch och i catchen så loggar man bara. Men det här ska inte ge ett mervärde. Dels så tar man ju och bara skriver att man har misslyckats med att skriva till filen. Så att vi har ju stärkt för att vi vet att fel har inträffat och vi vet ju vad som inträffar. Men vi har ingen aning om vilken fel som misslyckas. Så att med det där medan så blir det jättesvårt att fortfarande återskapa felet och förstå varför det inträffar det. Den här koden, den ligger i en metod som läser av meddelandekod. Så att här ligger en while loop. Och får man till SQL exception för SSB-köer, då betyder det att kanske att databasen är offline. Och då kan det hjälpa att försöka om och om igen. Det ser ut så kommer ju databasen upp igen. Men däremot för om en kö blir disabled, som 9617 betyder. Det betyder att man måste göra en manuell handpåläggning för att applikationen ska komma igång igen. Så om man då hela tiden tar och bara kollar databasen, så kommer man bara fylla loggen med att kön är disabled. Och då kommer man ju också dränka det ursprungliga felet med massa onödiga felmeddelanden. Så då är det ju bättre att man när kön är disabled tar och skriver det med disabled. För att då kan man ju också säga åt driften att alla log-entries som har fatal, då måste ni kolla på direkt. Och då är det också bra att kanske försöka vara 30 sekunder istället. För då dränker man inte loggen. Och därmed har vi fått ett mervärde på att fånga undantaget. Ett annat mervärde, det kan vara att ganska många undantag i .NET är värdelösa felmeddelanden. Så att om man fångar ett fel och sen kastar till med mer information, ja då har vi också fått ett felvärde, eller ett mervärde. För då när vi loggar det här IO-exception så kommer vi se vilken fil det blir fel för. Och då har vi ju dels ursprungsundantaget och vilken fil det är. Och varför ska man då fånga undantagen? Som jag sa tidigare så är det ganska vanligt att man fångar. Och här har vi ett mervärde som vi loggar filnamnet. Men som jag också sa så brukar det bli att man skriver så här överallt. Så att om man här nere har en try catch, då har man ofta sig i alla andra ställen också. Och det betyder ju att felet kommer loggas där, det kommer loggas där och det kommer loggas där. Om man har otur. Men alla språk som har undantagshantering, de gör ju också att det är ett fel som inte fångas. Det åker upp i kolspärken. Så om felet inträffar här, om vi inte har någon try catch där, då kommer felet komma hit. Och har vi ingen try catch här, så kommer ju felet komma hit. Och det här gör ju att det räcker med att man loggar alla fel i startpunkterna i en applikation. Och har man kommit till den insikten att det räcker, då kan man faktiskt få till att loggningen sker automatiskt. Utan att man behöver ha något att try catch i sina applikationer. Och det bra med att logga startpunkterna, det är om vi tar exemplet med en webbapplikation. Då har man ju alltid massa parametrar in som genererar flöde. Och om man då fångar upp alla de här parametrarna, då har man ju den informationen som krävs för att återskapa felet. Och tar vi just det här exemplet med ASP.NET. Så kan man skapa någonting som heter en HTTP-modul. Och det är alltså en modul som körs inne i ASP.NET helt isolerat från sin övriga kod. Och i en sån här modul kan man få att starta automatiskt utan att man behöver konfa någonting. Genom att lägga på ett
attribut som heter pre-application startup method. Så vad den gör det är att helt enkelt registrera hemma hos Duo automatiskt. Så man pastar in den här klassen i sin kod. Då har man direkt fått automatisk felhantering. Och det som är bra med det här det är att man kan ju fånga upp requesten och serialisera ner den. Så att man tillsammans med felet också lägger med all request-info. Och då har man helt enkelt allting man behöver för att kunna återskapa felet. Och därmed förebygga det i framtiden. För VCS så finns det ett interface som heter iError handler. Och det är precis samma sak. Men det kan man fånga upp alla fel som inträffar så att man kan logga dem. Och om man får det här automatiskt så lär man skapa en klass som en behavior extension. Som helt enkelt registrerar den här iError handler. Och sen så får man här search behavior lägga in att det ska loggas. Så då kan man också per service VCS styra vilka som ska ha automatisk loggning och inte. Och om ni vill veta hur de här klasserna ser ut i praktiken så kan ni kontakta mig efter föreläsningen. I Windforms och VPS så finns det ju en tråd som används för att rita upp alla formulär och allt gratis. Och om fel inträffar den här tråden, då kan man använda eventet thread exception för att fånga upp dem. Och det som är bra med det här är att applikationen kommer inte krascha om de händer där. Utan i den här så kan man också poppa upp en meddelande ruta som säger oj, nu blev någonting fel, försök igen. Och då slipper man också try catch över allt i applikationen. Men nackdelen med Windforms är bäst jämfört med VCS och Aspenet. Det här är att vi har ju inget sånt här flöde där det triggas igång någonting som är en HTTP-request. Utan när man trycker på en knapp i Windforms eller VPS så finns det ingenting som man kan fånga upp som säger att nu har användaren gjort det här. Utan det jag har valt att göra här istället är att jag tar alla öppna formulär och så tar jag och serialiserar dem. Och då får man ju med alla medlemsvariabler, alla properties och så vidare som finns i alla öppna formulär. Så skriver jag ner det i loggen tillsammans med undantaget. Och då har man förhoppningsvis den informationen som behövs för att förstå varför felet inträffade. Sen finns det ju en till startpunkt som man kan ha i sina applikationer. Och det är ju när man skapar egna trådar och timers. Och det gör ju att i dem så måste man alltid ha en try-catch. Så har man inte det så kommer applikationen crasha. Men om man mot förmodan skulle ha missat att fånga upp alla felstartpunkterna så att applikationen kraschar, då finns det ändå en sista utväg. Och det är att för aftermännen, alltså den nuvarande instansen applikationen, så finns det ett event som heter unhandled exception. Och det kan man ju använda för att logga. Och då kan man också dra iväg ett mejl till någon som säger att nu kommer den här applikationen krascha så ni kanske måste köra igång den igen eller vad det kan vara. Plus att man loggar själva undantaget. Och det här funkar i alla applikationstyper som finns i .NET. Så det är jättebra att ha som sista utväg för att inte missa varför det är någonting fel. Jag tänkte också ge någon lite tips på vad man ska tänka på när man kastar ett undantag. Det här är ju ganska vanligt. Att man har en metod som returnerar någonting. Och om det som man vill hämta upp inte finns så returnerar man null. Men det här gör ju också att i alla ställen som anropar metoden så lär man ju ha en nullkontroll. Och i de flesta fallen så vill man ju verkligen få någonting tillbaka. Och det gör ju att man överallt måste ha en kontroll och sen logga och sen försöka göra ett alternativt flöde för att man inte får någonting tillbaka. Det gör ju att på alla ställen som det här görs så måste man ju logga vilken e-postadress det var och att man fick någonting tillbaka. Och det funkar kanske jättebra i början. Men om man är efter ett halvår, ett år eller ligger till flera ställen här så kanske man missar att logga e-postadressen och då vet man ju inte varför man fick någonting tillbaka. Så om man istället i sin get-metod kollar om inget kom tillbaka och då kastar ett undantag. Då har man ju blivit garanterad att man får den information man behöver för att förstå vad som gick fel.
Och då slipper man ju alla de här if-satserna med null överallt också. Så då får man ju också renare kod som är mycket enklare att svälta. Så då är det plötsligt har man ju bara ett ställe som man behöver göra den här kontrollen på istället för fyra olika. Och någonting som jag också försöker göra överallt, det är att göra rimlighetskontroller i början av varje metod. För att ju tidigare i ett flöde som har fångat undantag, desto enklare blir det att förstå vad som faktiskt inträffade. Det blir mycket lättare att felsöka och åtgärda felet. Så om man har för vana att alltid validera indatat i sina metoder, då kommer man kunna fånga felet mycket tidigare och då kommer man kunna åtgärda dem mycket snabbare också. Och i det här fallet man har repos-adress, ja, vi förväntar oss en e-post-adress, det är ju den första undantaget. Och det andra, det är ju bara en kontroll om det ser ut ungefär som en e-post-adress. När det gäller namngivning, när jag kör med get-metoder, då har jag det som ett kontrakt för att man ska hämta någonting. Om man inte då får någonting tillbaka så tar jag och kastar ett undantag. Och sen har jag också sign-metoder. Och sign, det är att man vill hitta någonting. Men då är det ju också okej att man inte får någonting tillbaka. Och genom att köra på det här sättet så kommunicerar jag också i mina kontrakt att är det en get-metod, då vet jag att jag alltid kommer få någonting tillbaka eller ett undantag. Och då behöver jag inte ta hänsyn till någonting annat, utan då kan jag förlita mig på undantagshantering om någonting går fel. Och för find-metoden så brukar jag inte heller returnera null. Utan om ingenting hittas, så kör jag en tom lista istället. För då vet jag att då kan jag alltid köra en for each eller vad jag nu vill göra utan att ha någon nullkontroll. Så en for each på ingenting, det genererar ju ingenting. Någonting annat som är ganska viktigt när man kastar in något tag, det är ju felmeddelandet. För det är felmeddelandet som är det som man har som hjälp när man ska försöka återskapa felet. Och det här felet, det finns i .NET för dictionary-klassen. Och det kastas alltså när man försöker hämta ett objekt som inte finns i dictionary. Och med hjälp av den felmeddelandet, då är det ju helt omöjligt att förstå vad det var man försökte hämta. Och då är det ju omöjligt att försöka återskapa felet också. Så Microsoft hade kunnat lite mer tid. Då kunde man ha skrivit ut vilket objekt det var som inte gick hämtas. Och då med den kontextinformationen så blir det ju direkt mycket enklare att återskapa felet. Här har vi ett annat exempel från Entity Framework. Och här, i det här fallet så har Microsoft faktiskt stoppat med den informationen som behövs för att återskapa felet. Men problemet är att de har inte med den informationen i toString. Och det gör ju att när man loggar felet som man i 99 fall av 100 gör, då får man inte den informationen som behövs för att återskapa felet. Så Microsoft skulle istället ha gjort se till att informationen skulle med i toString. Så får man den informationen, då vet man ju att tvågiret, det sparas aldrig i databasen och kolumnen för description, den är för liten. Eller så måste man lägga in valideringar i koden så att man inte skriver för många tecken till den. Det här exemplet är från A.NET. Och det blir när man kör execute non query. Och i det här fallet så är det ju, vet man ju att det är någon kolumn som har skrivit för mycket data i. Men man vet inte vilken kolumn. Eller vad det är för information man har försökt skriva. Och hade man åtminstone skrivit ut kolumnnamnet, så hade man ju igen haft större chans att försöka återskapa felet. Och därmed ta och åtgärda det i framtiden. Så mitt förslag är att varje gång ni ska kasta ett undantag, så ställ er frågan, vilken information behöver ni för att kunna återskapa det här felet? Och kan ni återskapa det, då kan ni också förebygga så att det inte inträffar i framtiden. Och börjar man kasta fel så kanske vill man också designa egna undantag, alltså bygga dem. Skriver man exception och trycker enter i Visual Studio, då får man upp den här mallkoden. Och de tre första konstruktorerna är ju vanliga konstruktorer och den sista, den används för att serialisera ett undantag. Men kommer man in på serialisering också, då ska man också vara medveten om att basklassen exception, den innehåller en property som heter data, som är av typen iDictionary.
Och iDictionary, den stöds inte av XML3-license som vi använder i ganska många projekt. Så försöker man använda XML3-license för att tillgodose ett undantag, så kastas ett nytt undantag. Så ska man selektera undantag, då vill man antagligen köra med data contract serializer eller med binary formater. Och den första konstruktorn, den är ju ganska värdelös. För kastar man ett undantag utan någon som helst information, då har man ju ingen aning om vad som inträffar. Eller man vet ju vad, men inte varför. Så kör ni egna undantag så ta bort den här konstruktorn. Och vill man serialisera undantagen så kan det också vara bra att ha med överlagrad objektdata. För det är den som används för att fylla serialiseringsinformationen med all kontextinformation från undantaget. Och har man egen information i undantaget till MyErrorCode, då lär man ju först stoppa in den i serialiseringsinformationen här. Och sen på andra sidan när undantaget ska deserialiseras, då är det ju konstruktorn som kommer anropas. Så då måste man hämta ut en egen property där också. För annars kommer man ju på andra sidan inte få med alla de här egna propertiesarna. Och då är man ju rätt körd ändå. Och har man, som här i det här fallet, en MyErrorCode, då ska man alltid se till att det kommer med ut i toString. Och överlagrar man toString, då måste man ju själv skriva ut backtracen alltihopa. Och det kan ju vara ganska jobbigt. Utan vad jag istället brukar göra är att jag override message property. Och så lägger jag bara till alla mina extra fält där istället. Så då får jag fortfarande med stack trace alla in exceptions och så vidare automatiskt. Och sist tänkte jag ta lite saker som man ska försöka undvika när man kastar och fångar undantag. I det här fallet så har vi en metod som försöker läsa från databasen. Och sen så ignorerar den undantaget och returnerar bara ingenting. Och det här kanske man använder så här. Att man tolkar att ingenting, det betyder att kunden inte finns. Och då tar man och skapar en ny kund. Och i normalfallet så kommer inte det här inträffa, men om man har lagt in den här koden ett halvår, då har man kanske glömt att grid.empty betyder att någonting blir fel. Och då kommer den här kunden att skapas kanske 3000 gånger. Och då alltså, när man sen upptäcker det felet, då har man 1000 instanser av samma kund i databasen. Och hur kul är det att försöka åtgärda sen? Så försök att undvika att ta tomma catchlock. Det kanske funkar jättebra i början, men när ni förvaltar en applikation och kommer tillbaka efter ett år, då har ni glömt varför ni gjorde så här. Och om man då förändrar databasen någonting så att det börjar ge ett fel här, då är man ju ganska körd. Det är väldigt få fall som det är okej med en tom try-catch. Och det här är också någonting som man sett i flera applikationer. Och det är att man loggar bara själva meddelandet. Men det gör ju att, nu ser jag att ett fel inträffar, men jag har ingen aning om vart det inträffade. Och då får man ju försöka söka igenom koden efter vart det där menat kan ha skrivs ut. Och har man en och med logfinet så kan man ju få ut vilken klass det gäller. Men då gäller det att luska ut vilken av metoderna som har skrivit ut också. Då är det ju fortfarande ganska mycket onödig tid. Och säg att vi har en try-catch här uppe. Där vi loggar information. Och sen lite längre ner så har vi en execute-metod. Och i den kanske vi gör någonting mer än bara throw x där. Men sen så kör vi throw x på slutet. Problemet med throw, alltså själva grundkommandot, det är att det bygger upp stacktracen från just det som throw används. Så kör man throw x, då kommer den förstöra stacktracen i x-objektet. Så kommer den bygga upp den på nytt från den här metoden. Så att när vi fångar felet här uppe, då kommer stacktracen se ut så här. Alltså att den har ju tagit bort det här sista steget. Och då kommer vi sitta i den där metoden här och felsöka och försöka förstå varför det inträffar det. Men felet egentligen inträffar här nere. Så att undvik att köra med throw x.
Ja, så där står det till. Och det här är också någonting som kanske förekommer. Och det är att man kastar ett nytt undantag för att få med mer kontextinformation. Och det är jättebra. Då vet man ju vilken information det var som orsakade felet. Men problemet här är att vi har inte utrotat felet. Så att vi vet ju egentligen inte vad som egentligen inträffade. Utan det går alltid till på... Sen då blir det så här igen att man tror att felet inträffar någonstans där det inte inträffade. Utan lägg alltid till ursprungsundantaget som andra parametrar i konstruktion. Så då får ni med varför felet egentligen inträffade. Plus den här extra informationen som hjälper att skapa felet. Så är det någonting ni ska ta med er från den här dragningen. Då är det att försöka undvika att fånga undantaget. Använd startpunkterna som finns. Koden blir mycket renare och ni har väldigt fina ställen där de fångas upp. Och fånga ett undantag, så se till att alltid försöka ge ett mervärde. Alltså inkludera mer information, kasta ett nytt undantag som innehåller mer information eller gör någonting som mer än bara logga. För loggningen kan alltid sköta startpunkterna. Och när ni skriver en metod, ta exemplet med filen. Fundera över vad som är okej i flödet. Exempelvis om filen inte kommer finnas så ska man hantera det, men annars ska man skita i det. Det var min dag. Det är för mig. Är det någon som har några frågor? Inte ens i roten, utan det hanteras automatiskt. Ja, precis. I de IVCS, Spinet och Winforce. Men sen om man har egna trådar, då måste man ju ha flera startpunkter. Så att de kommer att fångas automatiskt. Om man gör sina egna custom-spel, så att man måste hantera steriseringen själv. Ja. Lägen steriseras då, så att man behöver... Det är om du har en applikation som består av flera processer och ska ha dem emellan processerna. Det är då du behöver stilisering. Men har du bara en applikation, då behöver du inte hantera stiliseringen. Utan det är när du ska gå över en applikationsbarriär som man behöver ha stilisering. Det behövs inte ens om du bara inte får Nej, utan då körs du två strings istället. Men däremot om man börjar med en liten funktion så har de en tendens att växa också, så att efter 2 år då kanske man har flera processer. Och då kanske man inte tänker på att det här undantaget kommer börja reduceras. Och har man inte gjort det då kan man få ett undantag när undantaget väl reduceras. Då döljer man ju felet då istället. Så det kan ändå vara ganska bra att dra in de här extra konstruktorerna från början så att de finns. Nej, men då tackar jag för mig. Ja. Ska vi se.